Ja, då har vi landat på Samoa. Och vi landade här klockan 6 på morgonen. Ja, Samoa drabbades av en tsunami i september 2009 som orsakades av en jordbävning. Och vi är i Samoas huvudstad Apia som har cirka 40 000 invånare. Samoa består av 2 öar och Apia ligger på ön Upolu som har huvudön. Grannön Savai ligger 18 kilometer nordväst om Upolu. Samoa har cirka 200 000 invånare och 160 000 bor på huvudön och cirka 40 000 bor på grannön Savai. Ja, här går det min resekompis Håkan i blått och Leif som vi besöker här i Samoa. Och här hittar jag en kafeteria. Då måste man ju ta en cappuccino. Ja, vi är här för att besöka denna man som är Leif Ingblom, före detta Lotto. Och Håkan Brännström som var granne med Leif i Kuivakangas innan Leif flyttade söderut. Ja, det är Håkan som övertalat mig att besöka Leif än en gång. Och här måste man låta fläkta lite med öppna dörrar innan man kan sätta sig i bilen. Maksasta vähän perseeseen, missä on filmata minkälainen äijältä tulee, mitä se sanoo. Och nu ska vi söka oss ett lunchställe. Mitt i rondellen står Apias klocktorn och till vänster Samoas centralbank och därefter regeringsbyggnaden. Och det har kommit upp en hel del nya byggnader sen sist jag var här. En strandpromenad följer havet in till en vågbrytande mur. Och här har ett nytt hotell kommit upp sen sist. Här ser man hamnen i Apia och intill finns en bar där vi tar en lätt lunch. Leif söp i natsost. Joo. Och det var bra. Joo. Hyvä on. Och Håkan, han är här för första gången. Och för mig är det 3:e gången jag hälsar på Leif här i Samoa. Och vi förflyttar oss till Leifs favoritbar Cocktails on the Rocks. Och här sitter nästan alltid pensionerade män från Australien och Nya Zeeland som bosatt sig här på Samoa. Och vi lämnar Apia och kör hem till Leifs hus. Och in på Leifs gata. Och här bor han, Kuivakangas sonen som blev en Samoa-son. Och han har fyllt med träd och blommor runt huset. Frukt har han också i träden som här mangon.
Mikä sitten sen nimi on? Sas ja Lappi. Sassa Lappi. Och här har han toalett och duschrum. Bara kallt vatten, men det går bra. Och här hans sovrum. Och här ska jag och Håkan sova. Ja, vi var och handlade en flack till sovrummet. Och 3:00 på morgonen väcks vi av grannarna. God morgon Leifi! Här spelar han. Och där ute står bilen. Onko se paistaa täällä? Joo. Peikkonia? Joo, Jaukkani. Moronta. Nyt oikein. Och efter frukosten kör vi upp till bergen, en liten bit från Leifs hus. Och Leif visar oss ett nytt ställe som inte fanns då jag var här förra gången. Och vackra samoa-brudar som jobbar på hotellet. Och efter ölen drar vi vidare och nu in till Apia. Och i centrum av Apia finns små butiker med allehanda varor. Och över Strandgatan till dansbaren som är en nattklubb. Oh! What is that? Hello? Mosquito hunter. Mosquito. Det är många som undrar över 360-kameran, vad det är för något. Ja, det var en glad samoanska. Och här är den stora danssalongen. Och en liten taula öl här går på 31 kronor. Och en sväng till Annas bar. Ja, det är hon som är Anna. Och hon jobbar här på Hotell Millenia. Ja, här på Hotell Millenia bodde jag förra gången då Roland Niska var med på resan. Och vågbryta muren går längs hela Apias. Ja, här är varmt, mellan 35 till 37 grader varje dag. Men det fläktar en hel del. Och Samoa blev självständigt 1962 från Nya Zeeland. Och fram till 1997 hette landet Västra Samoa. Och öster om Samoa ligger amerikanska Samoaöarna. Och ikväll är det underhållning på Hotell Tanoa, där jag bodde första gången jag besökte Samoa.
Och inträdet till underhållningen går på 85 eller 350 kronor per person. Och efter showen kör vi tillbaks igen, som tar cirka 15 minuter från Apia. Joo. Eikö ole virtaa? Kaikki on ylhäällä. Ja, vi har ingen ström i huset. Ja, det var bara en säkring som utlöst. Som är kvällens enda utlösning. Joo. Kuka kiikaa? Kamierääkäri. Och 3:00 på morgonen drog orkestern igång igen. Och efter frukosten kör vi till Apia igen. Och vi fortsätter bort till baren in till hamnen. Hello, morning. Hi. Miriam. Och när Leif beställer, då blir det stora öl. Och en stor öl här går på 33 kronor. Och plötsligt öppnar sig himlen. Ja, det är regnperiod här från november till april. Jag blir hungrig så jag tar en pasta medan pojkarna tar ett par öl på andra sidan väggen. Och kycklingpastan går på 160 kronor med en öl. Och valutan här är tala och en tala är 4,12 svenska kronor. Ja, Leif, det här går åt helvete. Håkan också, det går åt helvete. Ja, Leif, hur många öl är vi uppe i nu? Idag? 4. Och nästa ställe till Anna, där en liten öl går på 31 kronor. Och jag promenerar bort till kafeterian för en cappuccino. Och till middag på Amanaki-restaurangen. Och en sirlonstek med en öl går på 280 kronor. Och en titt på RSA-nattklubben. Där är det mycket folk med högt spelande musik. Och vi ger oss för idag och kör tillbaks till huset. Morgon, Leif. Hur går det? Här on tänään talousperkele sun leivät. Hallå, Leivät. Oj, ja, voi hivat. Här har han kassetter. Ja, det har blivit lite trassel i bandspelaren. Skruva sisälle sinne. Plasti.
Silloin kasvatti silloin mitään. Joo. Och Leif han steker frukost baconen. Täällä Leifi poika tiskailee. Se on niin nopea hommi, kun hyvän tekee. Joo. Och efter frukosten drar vi på tur igen. Bilen går varmt, det bara ångar från kylaren. Det är fyllt med blommor och växter längs vägarna. Idag ska vi besöka ett museum som ligger i närheten av Leifs hus. Och detta är Robert Louis Stevensons museet som ligger i byn Vailima. Och inträdet hit går på 28 kronor per person. Morning. Good morning. You go through by your own? You go by yourself? I don't know. Well, this guy. Och han var född 1850 i Edinburgh i Skottland och dog här på Samoa 1894. Stevenson var romanförfattare, poet och reseskildrare. Och det var han som skrev Skattkammarön och Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Det var hans lungsjukdom som förde honom hit till Samoas med mer passande klimat. Och museet firar Stevensons liv och det var här han bodde i detta hus. Och husets etablering finansierades av utländska donationer. Och Stevenson är begravd in till berget Vaea här på Samoa. Och här har vi kassaskåpet, men tyvärr hann någon före mig. Då lämnar vi museet och kör in till Apia igen. Och vi kör till Manumea hotell för en öl och för att köpa biljetter till deras showafton. Och nu har chauffören beställt en hel kanna med öl. Ja, det är ju inte bra att råka ut för vätskebrist när man kör bil. Vi fortsätter längre österut och kollar om vi hittar något till lunch. Och där på andra sidan viken har det tillkommit ett nytt lyxhotell. Och stekkyckling med ris och en öl går på 240 kronor. Samoaöarna har bebotts av polynesier sedan 1000-talet före Kristus. Den första europeen som besökte Samoaöarna var nederländska Jacob Roggeveen år 1722.
Och ett stopp på pensionärernas favoritbar. In Africa you don't ask. I know, but you have to talk, do the commentary. Yeah, I do it at home. Yeah. Och här sitter det, australiensare och nyzeeländarna. Ja, det fördriver tiden med öldrickande. Och vidare till Annas bar för mera öl. Och medan pojkarna ölar går jag på en fotorunda till busshållplatsen. Och för att fota de häftiga bussarna, där passagerardelen är gjord i trä. Can I take a look inside the bus? Huh? Can I take a look inside the bus? Okay. Thank you. Hello, everybody. Yeah. Who's the driver? You are the driver? No? You're told for a I think she's the driver. Yeah. A nice young driver. Thank you very much. Thank you. Ja, de här bussarna kör inte hela ön. Ja. Och vi tar en lätt middag med lite pannkakor på Annas bar. Hur smakar panncaken? Vad säger Leif? Är det bra? Och mätta och belötna kör vi hem igen. Jokainen tulee paremmat tilaajat. Jokainen tulee paremmat tilaajat. Som vanligt är orkestern igång igen mellan 3 och 4. Täällä Leiffi fiksailee frukostia. I fönstren har det bara insektsnät och enda elen han behöver är till lyset och kylskåpet. No niin, mennään taas olkaapaan. Ja. Och i regnet kör vi söderut till hamnen för vi ska över till grannen Savai. Och färjan går på 330 kronor och 41 kronor för passagerare. Ja, då är vi på ön Savai och båtfärden tog 1,5 timme. Och vi kör västerut och in på en bar för förfriskningar. Nu har vi bytt chaufför med Leif. Han är suspended now. Ja. Så nu dricker han lite mindre öl när han inte är chaufför. Då blir det Sprite. Ja. Jo. Ja, ön är inte värst stor, men det tar sin tid att köra runt ön. Och här hittar vi ett ställe för att inta lunchen. Det är runt om matställen på västra sidan av Savai. Och hela lunchen går på 255 kronor med öl och läsk. Ja, då fortsätter vi igen. Och vi går in för tankning. Can we pay next time?
We can pay next time. Ah, he paid already. Och bensinen här kostar 12 kronor per liter. Ja, det har lite oljor och bildelar samt förfriskningar. Ja, det är ingen rush i alla fall på denna mack. Och vi fortsätter och kommer till Tano. Och här ska vi övernatta i dessa falis. Och här finns bara madrassen och myggnätet samt en tunn lakan till täcke. Och Håkan ligger och flyter i det varma vattnet. Ja, det är så varmt så även jag törs testa vattnet. Och det får bli i kalsonger då jag inte har med mig badbyxor. Och Samoa har ett tropiskt klimat, vilket är varmt och fuktigt. Med regnperiod från november till april. Och tyfoner är vanliga mellan december och mars. Och grannarna från Nya Zeeland badar hela tiden. Ja, vi ska se om vi får middagen serverad. Falen kostar 330 kronor per person med middag och frukost. Ja, det blev lite plockepinn för mig och Håkan med den här rätten. Och Leif är däremot en alltuggare. Det verkar kvitta vad som ligger på tallriken. Leif är på jag kolme sua öljää siellä. Ja. Och det verkar bara vara folk i Trefalen. Och vi somnar till havets lugna brus. Ny dag och temperaturen står på runt 35 grader. Siellä on kaloja. Och Leif ska också ner, men bara för att tvätta fötterna. Håkan tar ett morgondopp i det sköna vattnet. De flesta av de 9 öarna på Samoa är av vulkaniskt ursprung, medan några är stora korallatoller. Därav 4 öar är bebodda. Och nu dags för frukost. Sopbilen plockar upp säckarna som läggs vid vägen. Och vi drar vidare, och nu längs östra kusten. Och Samoas högsta höjd ligger här på Savai och är Mount Silisili, som når 1858 meter över havet. Och tillbaks i hamnen, men det är fullbokat för idag. Så vi får vänta och se om vi kommer med alls. Ja, det kanske blir en till natt på Savai. Ja, vilken tur vi kommer med, eftersom hyrbilen är så liten så det ställer den på tvären. Vi hyrde bilen för några dagar
eftersom Leifs bil ville koka. Och bilhyran går på 1200 kronor plus försäkring 250 kronor för 5 dagar. Och vi lämnar Savai bakom oss och tillbaks i hamnen på Upolu. Och returresan går på 370 kronor. Och vi tar av söderut till en ny hotellanläggning för lunch. Och det blir en pizza till lunch som går på 160 kronor plus drycken. Och det har kommit upp flera nya turisthotell på ön sen sist. Och turismen har ökat markant under 2000-talet och genererar nu större inkomster än exporten av varor. Och Japan har etablerat en fabrik på Samoa för tillverkning av bildelar, vilket är landets största industriverksamhet. Och vi kör in till Apia igen och till Sheraton för en bra cappuccino. Ja, että siellä chaufföri istuu öljyklasin takaa. Och en sväng till Annas bar. Och därefter till Hotell Lava var vi bokat för en underhållning med middag. Och underhållningen med middagsbuffé går på 350 kronor per person. Leif kallade de här damerna för persenveivaria, alltså rympa-vevarna. Och senare kör jag hem med maffiabröderna. Leif kotona, kun ei pimeä. Ny dag och Leif har fixat frukosten igen och Sune Buske sjunger i hans bandspelare. Och den här låten är grannarnas favorit här. Och vi tar en titt i hans fotoalbum. Och längst ner till vänster Leifs dotter och några Sokolojärvi-killar. Och Leifs mamma och pappa. Och hans Samoa-fru som jag träffade på min första resa hit. Och hon dog i cancer för några år sedan. Och nu på en rundtur runt Upolu. Och Samoa har några små industrier som producerar kokosnötsprodukter, trävaror, läderartiklar och tobak. Samt enklare metallprodukter, byggmaterial och livsmedel. Och man exporterar textil och ståltråd samt jordbruksprodukter och timmer som framställs enbart för export. Och jordbruket sysselsätter 2/3 av befolkningen och självhushållning är vanligt. Den mineralrika askan från vulkanerna gör vegetationen extra frodig.
högsta punkten på Upolu är Mauga Fitu på 1158 meter över havet. Och framme i Lalumano som ligger längst bort på öns östra sida. Och vi ska se om vi kan inta lunchen här i baren. Falerna här är med fasta väggar, lite mer typ en stuga. När man hälsar här säger man talofa. Och klockan här är 12 timmar före svensk tid. Kvinnan här har varit ute vid korallrevet och plockat lite havsprodukter. Lalumano är ett litet samhälle, men här finns en bensinmack och butik. Och mätta och belåtna fortsatte vi igen längs södra kusten. Och 98% av invånarna är kristna, men indelade i många olika kyrkor. Bland annat metodistkyrkan, mormonsk, rysk-ortodoxa, romersk-katolska och adventistkyrkan. Och ett stopp vid Fyipisia-fallet. Och här måste man betala ett inträde på 82 kronor per person. Det finns flera fall på öarna som är rätt så höga. Man hör dånet från fallet öka desto närmare man kommer. Och fallet är 54 meter högt. Och man kan bada ovanför fallet där det har bildats en pool. Och fallet rinner ner i en dal och vidare ner i Stilla havet. Och ett mindre fall från sidan rinner också ner i dalen. Och växtligheten är enorm på dessa tropiska öar med 35 graders värme och fuktighet. Ja, då har vi ryndat ön och tillbaks till Apia. Och en sväng till Annas bar. Hello, how are you? I'm good. Hello, how are you? Not too bad yourself? Yeah. I'm good. Oh, yeah. Och nu på Malumea hotell. Blomman på vänster öra indikerar att man är ledig. Ja, vi är här på en underhållningsafton som går på 270 kronor inklusive middagen. Ja, då är Leifs rympvävare i farten igen. Och regnet bara öser ner. Och efter underhållningen kör vi hem igen, in på Leifs gård. Eller seinä. Ei, se menee seinään.
Ny dag och frukosten serverad. Och här springer nattorkestern på gården. Och till Apia igen och en titt på marknaden. Samoanerna är fotovänliga, inga sura miner, fast man lyfter upp kameran. Hallå, hallå. What are you looking? Mycket souvenirer och frukter samt grödor. Men potatisen går inte att odla på Samoa, endast på vissa ställen på högre höjder. Tre talar en sån där. 3 gånger 4 är 12 kronor. Och polisen har inte heller något emot att bli filmade. Hyvin horoskoopilla näkyy. Och Leif, han använder näven som förstoringsglas. Och här åker man på flaket. Och så blev vi bjudna av en av Jajas kompis till södra delen av ön där han har sina barn. Och här var det många rätter, grillad kyckling och griskött. Och taro som är en stamknöl som potatis. Och Leif, han har fått namnet Jaja eftersom han svarade ja i början när han kom till Samoa. Ja, sista kvällen med Leif. Imorgon drar vi. Lämnar Jaja här. Men ensam med brudarna. Ja. Eller hur Håkan? Ja, så verkar det. Ja. Ja, hårda bud. 8 bud i Mellerud. Jo. Och Samoa ligger långt ut i Stilla havet in till datumlinjen, där dagen öster om Samoa blir gårdagen. Och nästa morgon, efter 2 veckor hos Leif, flyger vi tillbaks till Sydney, där vi stannar några dagar. Och även några dagar i Bangkok innan vi flyger hem igen. Totalt har vi varit 5 veckor här på denna resa.